Vem vill inte ha hårda klappar? Jag tänkte jag skulle tipsa om några böcker som gör sig ovanligt bra under julgranen. Och den första boken är skriven av norskan Ingvild H. Rishøj och heter Stargate, en julberättelse. Den handlar om Ronja som bor med sin pappa och sin stora syster Melissa i en förort till Oslo. Det här är inte världens lyckligaste familj. Pappa dricker alldeles för mycket och Ronja och stora syster Melissa inser att det faller liksom på dem om de ska få någon jul överhuvudtaget. Och det här är, det är en magisk berättelse som är skriven med ett språk som har en lyster som inte liknar någonting annat. Och ni som har läst Ingvild H. Rishøjs vinternoveller, ni vet vad jag pratar om. Hon är en alldeles egen författare. Och berättelsen är makalös. Åke Smedberg, svensk novellist. Jag faller som en sten genom tiden, genom livet. Det här är kortprosa i dess allra bästa form. Det är språkligt vackert. Det är fina små nedslag i tillvaron. Det är en sorts självbiografiska berättelse som handlar om varför man blir författare. Men också om, ni vet, de där ögonblicken som är alldeles speciella för en, som man bär med sig hela livet. Som handlar om känslor, händelser som har varit speciella för en. Och de lyckas han skildra på ett sätt som är alldeles fantastiskt, tycker jag. Det går ganska fort att läsa de här berättelserna. Man kan läsa några åt gången bara, eller så kan man läsa hela boken i ett enda svep. Oerhört fint. Jag faller som en sten genom tiden, genom livet. Claire Keegan, hyllad irländsk författare, skriver kortromaner eller långnoveller beroende på hur man ser på det. Och Det tredje ljuset, Små ting som dessa, är två berättelser som hon nu introduceras på svenska med. Och båda de här berättelserna är helt makalösa. Den första berättelsen handlar om en flicka som ska placeras ut hos en fosterfamilj under en period medan hennes mamma föder ytterligare ett syskon. Hennes ursprungsfamilj är väldigt kaotisk och inte särskilt lycklig. Men hon hamnar hos en familj, eller hos ett par snarare, som inte kan få barn och som tar oerhört fin hand om henne. Och helt plötsligt så inser hon vad en kärleksfull familj är för någonting. Den andra berättelsen handlar om en man som är kolutkörare som kommer till ett kloster och förstår att det är någonting där som inte står rätt till. Klostret har en tvättinrättning och där jobbar unga flickor som har blivit på det där sättet. De har alltså blivit med barn utan att ha pappor till sina barn, och det här gör att de får jobba på det här klostret mot att nunnorna så småningom tar hand om deras barn och adopterar bort dem. Det här har ju en verklighetsbakgrund, och det har blivit en smärre social skandal i Irland när det har uppdagats att nunnor både har misskött barn och adopterat bort barn mot deras unga mammors vilja. Det här är då berättelsen om Bill, som kolutköraren heter, som kommer till ett kloster och där träffar en flicka som han inte kan glömma. Kroppen och jaget är idéhistorikern Karin Johannissons samlade essäer om just kroppen och jaget och deras plats i medicinhistorien och i idéhistorien. Karin Johannisson hade ju en alldeles sällsam skärpa i sina iakttagelser, och hon liknar ju absolut ingen annan svensk tänkare som vi har haft. Men det här är då hennes samlade verk, och man läser och man förvånas och man tänker efter och man ser helt plötsligt på skapande och på kroppen och jaget på ett helt annat sätt. Den rekommenderas varmt. Matrix av Lauren Groff är en bok om Marie de France, som är en verklig historisk person. Hon var en diktare, om henne vet vi inte särskilt mycket. Lauren Groff låter henne vara syster till den franska drottningen, halvsyster och en oäkta son.
Dessutom är hon ful, så det går inte att gifta bort henne som man vanligtvis gör med oäktingar, utan hennes syster som hatar henne bestämmer sig för att göra henne till klosterföreståndarinna. Så att hon kommer till ett kloster som har varit, ja, det har en gång varit stort och ståtligt, men halvsystern har tagit sin hand ifrån det, så klostret är halvt i ruiner, och dit kommer den unga Marie de France. Men med hjälp av en blandning av klokhet, listighet och jävlar anamma så lyckas hon få det här klostret att blomstra. Och inte nog med det, hon lyckas få systrarna att göra uppror mot en manlig värld. Det här är en lite lättare läsning, men en spännande sådan. Vill man ha en bra spänningsroman, eller en spänningsroman utöver det vanliga kanske man skulle säga, då kan man med fördel läsa den här, Debutant av Sergej Lebedev. Och Sergej Lebedev är en rysk geolog och romanförfattare som skriver romaner som på olika vis genomskådar, höll jag på att säga, men som på olika vis analyserar det sovjetiska och det postsovjetiska samhället. I den här romanen så handlar det om en kemist som har kommit på ett fantastiskt gift som inte lämnar några spår i kroppen. Och det här giftet, Debutant, inser han att han vet alldeles för mycket om för att det ska vara riktigt bra för honom. Så när Sovjetunionen faller samman så inser han att hans liv är i fara. Därför så hoppar han av till väst. Döljer sin identitet framgångsrikt, han plastikopererar sig, ändrar namn, försvinner helt enkelt. Men de ryska myndigheterna vill inte släppa honom. Så att man låter skicka ut en person som ska försöka ta reda på var han finns någonstans och sen likvidera honom. Det här är en oerhört spännande roman som säger mycket om det ryska samhället. Någonting för alla människor som tycker om John le Carré, för den har faktiskt den karaten. För alla lite mindre läsare så tror jag att Om du möter en björn är en riktig hit. Den är skriven av Malin Kivile, Martin Glass Serup som är dansk och Linda Bondestam. Malin Kivile och Linda Bondestam är finlandssvenska författare respektive illustratör. Och det här är berättelsen om vad man ska göra om man möter en björn. Det är en oerhört rolig, ibland lite läskig berättelse med fantastiska illustrationer. Och det blandar både riktiga tips om vad man ska göra om man möter en björn, men också lite mer fantasifulla. Man kan till exempel vara bättre än björnen på att hantera en läsplatta. Och då kan man visa björnen hur man gör. Och då blir björnen så upptagen av den där läsplattan att den kanske inte bryr sig så väldigt mycket om läsplattans innehavare. En annan oerhört fin barnbok, det är den tyske barnboksförfattaren och illustratören Torben Kühlmanns Einstein. Som handlar om en liten mus som vill hinna gå på ostmarknaden. Det är ju bara det att han är ju sen. Han kommer inte att hinna. Hur ska han göra? Jo, han får ta kontakt med Einstein och med hjälp av relativitetsteorin föra sig bakåt i tiden så att han kan komma till den där ostmarknaden. Det här är en oerhört klurig bok som dels introducerar Einsteins relativitetsteori på ett väldigt roligt vis. Men framförallt så är det berättelsen om en liten mus som försöker på olika vis klara av att uppfylla sin dröm. Den är oerhört fint illustrerad. De här bilderna är makalösa. Man kan sitta och titta på alla små detaljer. Och tror jag pratar väldigt mycket med ett litet barn om olika saker. Inte bara Einstein. Hoppas att någonting av allt det här kan passa och lägga under granen i år.